Jag kommer inte gå alltså. Nice. Zombie! Oh my god, jag har 1 HP! Jag har legit 1 HP! Jag deffar, jag deffar. Mm, jag håller. Fälla. Jag kommer, jag kommer. Döda. Jag ber, jag ber. Dödan! Jag ber. Nej! Vänta, hur hände det där precis? Jag hade ingen skott och han hade inte heller det. Så vi bara gick för knife och så gick han inte. Men vad? Hur läggs det var som händer Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten kanske Global Offense video. Idag kör vi på catch med Anton och Perran. Boys! Tjo. Ja, där kom Anton. Jag hann inte räcka där i början för jag tänkte räcka med ett annat recordingprogram. Nej. Som inte ville samarbeta med mig, så jag fick starta OBS igen. Och då blev det lite sent intro helt enkelt. Åh tja! Choke Samuel. Snubbe, du kör sättet tror jag. En vän. Ja, en... Ah, en CT! Åh, spring! Ge mig en lucky shot då! Ja, vi kör, kör, kör. Ja, det är... He's main. Or what? Det är kod, kod, kod. Hur då? Hur fucking då? Okej, så gott folk. Välkomna tillbaka till en ny video helt enkelt. Sorry för lite what the fuck intro där. Men nu är vi back on track. Vi nådde 1100 likes på förra videon. Alltså, jag bad om 400 likes. Och vi nådde 1100. Det är helt fucking sick. Så jag ska inte be om 1000 likes igen. För det är liksom, det, jag tror inte det händer igen. Men skulle du kunna nå 500 likes på den här videon så vore det sjukt nice. 500 likes. Och det är asnice. Så yes, let's fucking go. Och vad är det för jävla ljud? Nej, sorry, sorry. Okej, 82. Där har ni. Nej, sorry, sorry. Okej, 82. Där har ni. Det skojar du. 82 site. Bra. Gå för den, han är borta tror jag. Nej. Vi måste vinna det här. Det kan fan bli Supreme för mig. Jag måste upp till Supreme igen. Alltså det här går inte. Oj, vi behöver en hoodie. BRB. Gymshark. Mina damer och herrar. Det är riktigt bra grejer. Jag drar AVP. Måste fan dra fram skärmen. Åh oh, nice, vi har ju B. Där har vi boys, där har vi. Kom igen. Han skadat, han är dinkad med USB. Nice. 2-4, inte det bästa kanske, men... Vad fan, vi vinner. Vi tar detta. Han spelar på en vecka, men det är väl inget att skylla på. Nej. Det är klart. Jävlar, han går 0 kills. Det är ändå ganska bra. Ge mig def, ge mig def, ge mig def, ge mig def. Nej. Det går dåligt för honom. Jag tog 3 kills, vad fan får inte jag? Och han fick upp 2 kills så... Eller vad fick han? Fick han ingen? Jo, han fick... Jo, han hade 0. Han fick 1. Nej, jag fick en och... No. Ja, man fick sitt första kill. Jo, han hade 0 innan. Han fick en och defa. Jag tror inte om honom. Oh my god, det är jättemånga. Då. Don't leave me. Ohoho, vilken runda. Fy fan vad snyggt. Bara nice, 4-4 går folk. Jag känner att vi kommer vinna, helt ärligt. Nej, han är taggad. Fucking 85. Bra lite tillbaka. Jag kan inte spela av på er och snifta. Ja, men jag äktar, Tackar. Fan, det här går ju nice. Där är... Ja, fina fisken. Det här går inte att klaga på. Vänta, jag pikar dörren. Ja, okay. En dörr, en kom dörr. Hoho! Med tuten. Jag har han mid. Jag har han. Fina fucking fisken alltså. Ja, nu stänger vi detta 11-4, kom igen. Ja. Nej, 16-4. Han tog B också. What the fuck? Ja, nej, squeaky. Jag bara, genom smoken. Ser du så länge? No. Nice, fan vad nice. Det går ju som en dans alltså. Nice. Jag har 16 lax på kontot alltså. Fan, det är ingen i main alltså. Här uppe. Åh, jag räddar liv. Åh, så kommer ni in i main exakt efter. Alltså, fan vad du skrämde mig. Åh, han är här inne till och med. Hallå. Nu kommer den dit! Vi ser en one tap. Okej, så ja. Alltså han är inte slow, jag tror inte han dör på en kula. Nej, men det är HS som gäller. Ja, men... Det är HS. Nej! Nej! Bra liv. Alltså fan vad lätt det här är på något sätt. Jag vet, okej, visst de har 4 runder, men alltså det känns lätt på något sätt. Nu typ förlorar vi typ 16-0 på. Ja, det vore ju pinsamt. Nej, men det känns ju som att vi har det. Alltså, jättelätt. Som fisken i vattnet alltså. Jaha. Fina fisk.
Som handen i handsken liksom. Vad är min MVP? Hallå? Oh my god, what the fuck? Alltså 15 kills nu MVP. Åh, oh, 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 Anton, kolla på det, kolla på det, kolla på det. Quad. Då kan du. Ja. Han sitter av mig. Amen. Men hallå! Oh, vilken jävla save, alltså shit! Jävlar! Ja, det är GH, det är GH, jag kan inte säga något annat. G fucking H. Vad med 9 rad? Det är bra. Alltså, det gick asenkelt. Vad fan hände? 10 rad. Alltså, det känns som att man smurfar alltså typ. What the? Ut alla mid, gå highway typ till... Ja, jag kan gå main, så kommer in där bakifrån dem. Quad och highway. Vad är Kalle? Där är jag dinkar dem en gång. Men vart är min mate? Är ni tryck. Och bakom dig. Alltså, okej, okay, det där var jättedåligt. Det där var otroligt dåligt. Låt dem få lite runder så vi kan vinna. Liksom, eller så, ja, det blir lite roligt. Vi måste komma ut. Jag lirar som en kratta nu, sorry. Bra, fortsätt bara. Han är skadad. Alltså, han ligger en där. Fortsätt. Alltså, jag ser på. Men vad gör han? Vad gör bomben? Det är jag. Ja, du bara springer förbi, eller? Vadå, han hade ju inget... Nej, men du var precis bakom honom. Hur då? Hur fucking då? Alltså, okej, okay. Hur lyckades jag med det? Lyckades du med det? Shit. Oh! Det var sick. Well, jag vet inte. AQ ligger med. Ha, va? Ha. Vart var han? Han stod i smoke. Åh, jävlar vad det blev. Eller det var bara what the fuck. Eller? Han tajmade så dog han. Okej, gott folk. Så det är Anton Axbom. Timeout då. Jag vet inte riktigt vad som hänt med han, men vi ska ringa han på Snapchat och kolla vad som har hänt helt enkelt. Så, yes, där ringer de upp igen. Hallå? Tjena. Vad hände? Internet dog typ. Men no, jag sa han, jag skriver man på Facebook. Ja, vi förlorar på grund av det här, alltså shit. Fan vad vi jinxar. Ja, gott folk. Vi sa att vi skulle vinna lätt och allting, det var... Var lite dumt. Alltså, och jävlar vad han träffade alla skott. Fan, alltså om vi förlorar. Åh, nice. Ska vi köpa? Ja, nej. Botta, så vi får ju... Ja, kör B då, kör B. Vi hoppas på att de har MB. Ta bomb. Nej, jag kan. Ja. Två väntar om. Två väntar om. Ja, jag ser det. Och laggar. Åh, oh, jävlar vad jag laggar. Vad fan händer nu? Du, jag laggar jättemycket. Nej, ja. Aha, ja. Jag blev utmålet toppad alltså. Nej, sorry. Det är asbra eko. Skitbra eko. Nej, så jag är nära. Nej. Ah. Anton. Snälla. Tänk om Anton kommer in nu. Så bara vinner vi. Fy fan vad gött det har varit. Jag pikar mid en snabbis. Jag kommer få en. Där ja, boys. Nu kör vi. Jag laggar. Han bara ruschar på. Bra, Lir. Bra. Mid måste ju vara clear nu. Två connector. Okej. Har två där, eller? Ja, de är två connector. Two connector. B clear. Dö inte, jag har... Nej, det går inte. Dö inte, jag är långt ifrån. Fan vad laggar. Fan vad nice, bra liv. Oh my god, hur vann vi det där? Alltså, så laggar jag. Alltså, fan, helvete. Jag vet inte. Oh my god, alltså det här kan sluta hur som helst, säger jag bara. Jag flyger B. Testa B, jag testar B. Ja. Nej, botten. Ja, han är låg. Bra. Två, ja, kör vi. Jag tar botten. Nice. Det kan vara en site, va? Ja, det kan det. Planta förvänt. Vår runda, säger jag bara. Inget annat. Och så laggar man lite på det här. Det är mys. Nice. Fan, nice. 14 fucking 12. Där har vi, boys. YouTube, tror ni på oss? Alltså, jag tror alltså. Jag tror inte de har så mycket cash efter det. För vi har fått ut... Ja. Så, alltså... De kan inte ha någonting. Alltså. Nej, men vi är döda typ 3 pers varje runda också. Ja, de vill ha det, bara de kommer att rusha. Men vänta, Nej, de har... Åh, shit! Jag är på väg, fan! Vad läskigt det är! Jag är så jävla lätt att ha det här.
en main, väldigt låg. Yeah, han är taggad, han är taggad. Main jättelåg. Asså jag laggar! Jag laggar så jävla mycket! Han säger att han är låg alltså. Vad är det som händer? Jag vet inte. Åh, Jörro! Wow, nice! Nice! Du vinner det här! Ja, jag fick inga ord. Okej, jag lirade som i katten det senaste stunden, men jag laggade i pungkul, alltså. Alltså, det trodde jag aldrig. Eller alltså, först var de bra. Sen blev vi asbra, vi bara, för fan enkelt. Sen blev de skitbra. Vet du vad jag får urkasta? Alltså, om du rankar Supreme på enkelt. Ja, det är så jävla sant. Nej. Kommer. Jag tar inte upp, ni vet. Ja, då! Ute B. Ja, jag kommer. Be clear. Oh my god. Watch out, vänt. Vänt. Ja, det var de tog sönder. Det var de som tog sönder. Ja, tyst med dig. Du är död. Du sitter. Åh, jag har gett skott! Han är på sight, Don't be. Nej, jag får... Nej! Hinner han? Han har kit, alltså ja. Fan! Förlåt! Är det jag som laggar eller är det alla? Det är jag. Nej, förlåt. Fan, jag vet, alltså jag sköt på honom egentligen, men sen mitt aim bara flyttade. Nej, fan alltså. Mid. Go away. I'll fake B. De blir två ryschar bakom. One more till HP. Jag tror inte ni hinner alltså. Jo. Kör. Ja, gå bara för plant. Du måste. Åh! Both car. Pushing. He's here left. Det då. Ja, det där är bara... Går inte. Alltså, varje game jag ska spela in ska bli så jävla tight. Alltså, helvete. Alltid såhär 15-15, 16-14. Alltså, fan. Oh. Gabe, snälla, fixa mitt nät nu i den här rundan bara. Jag ber. Det är bara att försöka göra något otroligt. Han är uppe! Boostad! Alltså, nej! Jag orkar inte. Han är nere nu. Vad är blå? Är du här blå, eller? Ja, blå är AFK. Nej. Jo, han är AFK. Han är AFK. Nej, men vad i... Oh my god, kan det bli bättre? Kan det... Asså, fuck! Han pushar då? Nej, ja. Alltså, du fick den tajen då tycker jag ändå så att det är okej. Åh, men alltså... Nej. Det här gamet var jävligt what the fuck, alltså. Det bara, what the fuck, jag fattar ingenting egentligen. Enes kunde vara vi bättre, enes kunde vara de bättre. Men skitsamma, hoppas ni tyckte videon var bra i alla fall. Glöm inte att lämna fet like och prenumerera på kanalen om ni är nya. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace.